Buller, kommer de här att höras? Ja, lyssna på byråsen, säger ju folk. De hörs ju inte. Ja, det är om vinden ligger på så det blåser lite, då kan man höra lite ibland. Men de är inte speciellt höga. De här höga vindkraftverken, de medför massor med buller. Och då finns det olika typer av buller. Nu är ni så unga allihopa, men när jag var ung då kunde man sitta och vrida. Va? Förlåt. När jag var ung då kunde man sitta och vrida och lyssna på Radio Luxemburg. Man kunde få in Japan om man hade tur på LV på långvåg. Är det bara jag som är gammal nog för att ha varit med om det? Ja, det är ni också. Ja, titta. Och då satt man där. Och då är de här vågorna väldigt långa och går väldigt långt. Sen fanns det kortvåg. Och då är de lite kortare. Då gick de inte lika långt. Och så är det nu, vad heter det nu då? FM. Ja, då går de så här. Och då slår ju om, bara man åker till Värmland så slår det om från Radio Dalarna till Radio Värmland. Men de här långa vågorna kallas när det gäller vindkraftverk för infraljud. Och infraljudet forskar man väldigt mycket med. Och då säger VPD att nej, men vi mäter och det blir inget stort buller. De kommer att höras, men det blir inget mycket buller. Och vad de gör då, det är att de mäter bullret ungefär som man mäter buller i en kontorslokal. Man har samma instrument. Så man mäter aldrig det här infraljudet. Men vi vet att de vindkraftverk som finns på svenska sidan uppe i Norrland, det infraljudet kan man mäta upp i Finland 9 mil bort. Och det här infraljudet då, det är inte ofarligt, för det är ett pulserande ljud. Så har man migrän, har man hörselsvårigheter, har man ett sjukdom som heter miniär, då är man körd. För det här går rätt in i mellanörat, in i örat, det här infraljudet. Så det är bara att flytta då, för då kan man inte vara kvar längre. Och då är det också så att ett ljud fungerar så att det behöver en resonanslåda. Och det betyder då att när det här infraljudet kommer och in i en lokal, ett hus, då får den ungefär som en gitarr, en resonanslåda. Och då berörs man mer. Och på Sahlgrenska så har man hittat också att det förorsakar stress, hjärt- och kärlsjukdomar och sånt här. Men det här infraljudet vill man ju absolut inte tala om. Men Folkhälsomyndigheten skriver så här. Jämfört med trafikbuller finns det betydligt färre undersökningar som fokuserar på hälsoeffekter av lågfrekvent ljud. Och därför är det svårt att dra några slutsatser om orsakssamband med olika sjukdomar. Olika fallstudier visar dock att vanliga symptom är huvudvärk, tryckkänsla över huvudet, onormal trötthet, koncentrationssvårigheter, irritation, illamående, en känsla av tryck över trumhinnan. Det finns även ett tydligt samband mellan exponering av lågfrekventa ljud och ökad störning. Ljud som innehåller lågfrekventa komponenter är alltså mer störande än buller utan lågfrekvent innehåll. Ett par studier av sömnpåverkan visar vidare att lågfrekvent buller kan påverka sömnens återhämtande inverkan och påverkar hormonell dygnsrytm. Vad gäller hjärt- och kärlsjukdomar påvisar en studie att det finns ett samband med högt blodtryck. Det här vill inte BPD prata om. Absolut inte. Men vi vet att det finns. Och det finns forskning på det här. Men man vill inte mäta. Och att mäta upp lågfrekvent ljud, infraljud, det är kostsamt. Och därför vill man absolut inte prata om det här, det lågfrekventa ljudet. Och här är lite grann berättelser om folk som inte kan bo kvar när de har byggt.
Det finns ganska mycket sån dokumentation. Och vi kommer att lägga ut nu dokumentation på en sida vi har som heter www.ripfjalletmalung.se. Och där kommer vi att lägga in dokumentation av människor som har tvingats bo under de här och i närheten av de här vindkraftverken.